Ingenjör Axel Haglind skapade telefonnätet i Östergötland, men även stora delar av telefonnätet i Norrland och Finland. Redan 1855, ett år innan Axel föddes, fick Linköping sin första telegrafförbindelse med ett antal orter i samband med att telegraflinjen mellan Stockholm och Malmö kom att passera staden. När sedan Östra stambanan stod färdig 1874 fanns även möjlighet att nå ytterligare orter via järnvägstelegrafen. Meddelanden sändes med hjälp av morsealfabetet och skrevs ut på smala pappersremsor. Vid den här tiden tog det två dagar för ett brev att nå Stockholm och tidningen att korrespondenten kom bara ut två dagar i veckan. Färska nyheter var alltså någonting nytt och tidningen försågs med en särskild rubrik, Dagens Telegrafrapport som innehöll nyheter från hela världen. Sedan kom telefonen, som kom att förändra möjligheten till kommunikation. 1882 anlade löjtnant K Broman ett första enkeltrådigt lokalt telefonnät i Linköpings stad. Ingenjörsfirman Bröderna Haglind byggde senare vidare på idén och skapade 1887 Östergötlands Provins Telefonnät och man tryckte samma år Linköpings första telefonkatalog. Bröderna Haglind tog då också över skötseln av telefonnätet i Linköping. Den tekniska utvecklingen gick framåt med språng och 1889 hade rikstelefonen med sina dubbla trådar gjort sitt inträde i Linköping. Och från 1896 byttes alla linjer ut mot dubbeltrådiga. Men till att börja med var telefon något som endast de rika hade råd med och det tog lång tid innan telefonen blev var mans egendom. Axel Haglind avled ung, han var inte ens 40 årig när han avled 1893, sex år efter att han skapat telefonnätet i Östergötland. Hans storebror Johan Alfred drev firman vidare med huvudsätt i Stockholm. Här i graven vilar en annan av Axels bröder, hovfotografen Birger Haglind. Vid Axel Haglinds begravning i Linköping var gravkapellet smyckat med blommor och grönt och alla hans anställda var inbjudna.